Nåd vare med er och frid ifrån Gud, vår Fader och Herren Jesus Kristus. Mitt namn är Thomas Clements och vi ska tillsammans stanna inför helgens predikan. Vi har börjat ett nytt kyrkår i Jesu namn. Vi firar första söndagen i advent. Och vi ska läsa episteltexten för denna söndag från Romarbrevets 13 kapitel, verserna 11-14. Paulus skriver: gör detta och tänk på tiden, att det är dags för er att vakna upp ur sömnen. Frälsningen är oss närmare nu än när vi kom till tro. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss därför lägga bort mörkrets gärningar, att ta på oss ljusets vapenrustning. Låt oss leva värdigt som på dagen, inte med vilda fester och fylleri, inte med otukt och orger, inte med strid och avund. Nej, iklä er Herren Jesus Kristus och ha inte sådan omsorg om kroppen att begären väcks till liv. Här i den här texten så talar Paulus om att frälsningen nu är närmare än då vi kom till tro. Att natten går mot sitt slut och att dagen är nära. Vilket ögonblick som helst så kan vår himmelske brudgum Jesus Kristus återvända i makt och härlighet. Vi vet inte när Jesus ska komma, men vi vet att dagen och stunden närmar sig. Och därför behöver vi vara vaksamma. Därför behöver vi leva värdigt, iklädda Jesus Kristus och ljusets vapenrustning. Vi behöver leva som ljusets barn, strida mot synden, ta avstånd från ondskan och i vårt leverne visa att vi är vakna kristna lärjungar. På Paulus tid så var det många av de kristna som hade en helt hednisk bakgrund. Och som hedningar hade de levt ett liv i nöjen och utsvävningar. Men nu som kristna lärjungar så hade de brutit med sitt förra liv. Nu levde de inte längre i dryckenskap och supgillen. Nu höll de inte längre på med fester och orgier. De hade avlagt sig mörkrets gärningar och levde nu som kristna människor. Och nu idag är budskapet till oss som lever i denna sena tid detsamma som på Paulus tid. Det är dags för oss att vakna, att leva som ljusets barn och att avlägga mörkrets gärningar. Det är dags för väckelse. För vi lever idag i ett samhälle där det festas och dricks, där spriten flödar, där synd, otukt och orenhet förekommer. Och så ska det inte vara för oss kristna. Och är det någon som lever i fel sällskap och håller på med mörkrets gärningar, så det är dags för bättring och omvändelse. Vi kan säga att vi kristna är gryningsmänniskor. Vi väntar på dagen som ska gry. Och så skrev Paulus också i texten jag läste: natten går mot sitt slut och dagen är nära. Eftersom jag är fågelintresserad så har jag ibland tagit för vana att röra mig ute i naturen också på natten, vilket kan vara en spännande upplevelse. I de kalla marsnätterna med månsken så lönar det sig att vara ute och lyssna efter ugglor. Och är man ute ett par timmar före gryningen så brukar man ungefär en timme före soluppgången få höra sparvugglan. Sparvugglans vissling är ett säkert tecken på att dagen är nära och att natten går mot sitt slut. Under aprilnätter i tjäderspelstiden så har jag ibland legat i mitt gömsle i skogen och lyssnat till nattens ljud. Medan det ännu är helt mörkt så brukar man lite före klockan 4 på morgonen
kunna höra den första fågelsången. Det första tecknet på att en ny dag närmar sig. Och den fågel som startar den här fågelkonserten och är morgontidigast av alla, så är rödhaken. Därför har den också fått namnet tjäderklockan, eftersom den börjar sjunga just innan de första tjädertupparna börjar spela. Under försommaren så är det igen nattsångarna som fyller natten med sina väljud. Och jag minns en nattsångarexkursion med cykel för många år sedan. Jag hörde inte bara kornknarren, näktergalen och gräshoppssångaren, utan jag hörde också helt andra ljud. Det var motorer som brålade och bromsar som skrek och människor som skrålade. Och där oljuda i natten så kom från en nattöppen sommarrestaurang dit människor hade kommit för att äta och dricka. Och samma festande, det förekom redan på aposteln Paulus tid. För det är inte så att alla människor är gryningsmänniskor. Inte alla väntar efter dagen som ska gry, utan somliga lever bara för stunden, enligt den gamla devisen, ät, drick och var glad, ty morgon måste vi dö. Men som kristna så ska vi inte leva på det sättet. Istället får vi räkna med en framtid och ett hopp. Men det betyder också att vi har ett ansvar för hur vi lever. Paulus säger att vi ska avlägga mörkrets gärningar och leva som ljusets barn. Vi kristna ska vara som reflexbrickor. Vi ska återspegla det sanna ljuset Jesus Kristus för våra medmänniskor. Vi ska leva värdigt och som det hör dagen till, inte med festande och drickande. Istället ska vi vara iklädda Herren Jesus Kristus och ha på oss ljusets vapenrustning. Vi ska vänta på frälsningen som nu är oss närmare än den var på Paulus tid och närmare än den dag när vi kom till tro. De här textorden jag läste så fick en gång en alldeles avgörande betydelse för en ung människa. Han kom genom de här bibelorden att lämna teaterns och nöjernas lösläppta livsstil och istället bli en Herrens tjänare. Han slutade sina dagar som biskop i Nordafrika år 430 och hans namn var Augustinus. I sitt tidigare liv så hade han levt som en nöjeslysten yngling, vilket han beskriver i sin självbiografi Bekännelser, Confessiones. Han skriver: jag våndades, jag suckade, jag grät, jag var förtvivlad. Jag visste varken av råd eller tröst. Jag bar på en söndersliten och blödande själ som inte längre ville bli buren av mig. Men jag fann ingen plats där den kunde få vila ut, varken i trädens skugga eller på teatern eller i musiken eller i sköna trädgårdar eller i festliga samkväm eller i älskog och sinnesrus. Jag inte ens i böckernas värld bland skaldernas sånger fann jag den vila och ro och den förlossning jag behövde. När ynglingen Augustinus blev äldre och gick in i mannaåldern så fortsatte den tidigare livsstilen. Hon skriver i sin självbiografi: död var redan min onda och syndiga ungdom. Jag gick in i mannaåldern, lika rik på år som full av dårskap. Alltjämt var jag oförmögen att tänka mig någon annan verklighet än den jag fattade med mina ögon. Men så kom det en dag i Augustinus liv när han satt i sin ensamhet, till intet gjord och förnedrad, men till lika bar han på en längtan efter befrielse och upprättelse. I sin förtvivlan hade han kastat sig ner under ett fikonträd, och där under trädet så gav han fritt utlopp åt sina tårar. Han grät hejdlöst i sitt hjärtas yttersta förtvivlan. Men så plötsligt hejdade han sig mitt i sin gråt.
Augustinus hörde en röst som gång på gång upprepade samma budskap. Ta och läs, ta och läs. Augustinus höll tillbaka sina tårar och började fundera på vad rösten ville säga honom. Och han tog orden som en gudomlig befallning att ta fram Bibeln och läsa första bästa kapitel som han fick upp. Och så öppnade han sin Bibel och så började han tyst läsa det kapitel som råkade komma upp. Och det var innehållet i dagens text, Romarbrevets 13 kapitel. Ni vet ju vad tiden lider. Det är dags för er att vakna. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss då lägga av oss mörkrets gärningar och ta på oss ljusets rustning. Låt oss leva värdigt som det hör dagen till, inte med festande och drickande, inte med otukt och orger, inte med strider och avund. Nej, ikläd er Herren Jesus Kristus och ha inte så mycket omsorg om de jordiska begären så att de väcks. Sedan läste Augustinus inte mer, eller han behövde inte läsa mer, för han säger själv: ty med detsamma jag läste de sista orden strömmade vissetens ljus in i mitt hjärta och allt mörkt tvivel försvann. Så hade Guds ord fått uträtta sitt verk. En syndare hade blivit förd från mörker till ljus, från ett liv i synd och förtvivlan till ett liv i visshet och tro. Och samma omvändelse vill Gud att skulle få ske också i våra dagar och i våra bygder. Aposteln säger: det är dags för er att vakna, för dagen är nära. Lägg därför bort mörkrets gärningar och kläd er i ljusets vapenrustning. Vi ber. Herre Jesus Kristus, tack för att du idag besöker oss och kommer till oss. Tack för att du inte är långt borta från någon av oss, utan är nära genom ditt heliga ord och genom de heliga sakramenten. Kom till vår församling med din kraft och din frid. Kom till oss var och en med frälsning och förlåtelse. Kom till varje hem och varje hjärta och gör oss mottagliga för dig. Låt ordet, sakramenten och ljuset leva i oss under det nya kyrkoåret. Hosianna, Davids son. Amen.